Lite X. Det gillar tjejerna. Det lite luktar gott nu. Jajamän. Det är viktigt. Ja, det är gott. Det måste man göra, du vet. Ja. Har ni tjejer? Nej, tyvärr. Vi är singlar. Ja. Jajamän. Singel och sökande. Ja. Med en rosa limo. Jajamän. Det... Hoppas det kommer brudar. Har du någon sån här riktig parfym? Ja, den är slut, så jag behöver köpa en. Här har du. Det är bara att välja något. Har ni någon favorit när det kommer till parfym då? Något som drar åt sig brudar. Ja, den... Jajamän. Det blir fint det. Ja, vi kikar vidare. Jag vill ha Wonderbouncen där, men... Jajamän. Vad är det intresse där med motor och... Jajamän. Jag har tre bilar. Volvo ska det vara, bara. Samma för dig, eller? Ja, jag är inte 18 än, men jag kör Epa just nu. En Scania, Vabis, lastbil. Kom med. Här har vi min A-traktor då. Vad har du där i fönstret då? Lite Wonderbounce. Hur många då? Ja, ja, det här är runt 40 kanske. Lite ja. Sött? Nej, gött. Alla vill ha Wonderbounce. Vanilj är bra. Strawberry här. Det är gött. Två strawberry här. Jag börjar med persika. Vi tar en persika. Två new car. Det är gött. Två vanilj. Black Classic. Måste jag ha några? Ja. Det är bra att ha. Ja, vi tar ett gäng här. Jag var du lasta på nu. Hur många sådär går åt egentligen? Ja. Nej, men det är bra att ha. Det är bra att ha ett gäng. Man vet aldrig när man kommer hit. Det är billigast här. Luktar det inte jävligt mycket av dem där? Ja, det är, sen blir det dyr. Det är det som är bra. Men det är gött. Då luktar det ju. Då känns det. Hur många har du fått ihop nu då? Nu måste vi kolla här. 35 tror jag var. Det är gött. Jag tror det får räcka. Jag får se om jag ångrar mig sen.